Jag känner att det är absolut den materialare som ska bli hedrad, så är det Roger Andersson som har gått i bräschen för alla andra. En fantastisk människa, har betytt väldigt mycket både för mig personligen och även för AIK, och var väl en av dem som gav materialarjobbet en yrkesmässig status egentligen. Det kändes som att han var den som var storfarsan där. Vi var ett helt gäng med yngre grabbar som kom upp, och Roggan var den som var farsan där och höll ordning på oss. Han till och med lindade min klubba, så att när min klubba var slut och söndernött som det var på den tiden med träklubba, så stod det en ny istället. Så att han har lagt ner otroligt mycket jobb för spelare. Grattis, har ni så trevligt på din absolut största dag inom ishockeyn. Du har säkert några SM-guld, men jag tror att det här kommer att uppskatta i framtiden mycket, mycket mer än ett SM-guld. Du var som en klippa mina unga år när jag kom upp. Jag var 19. Ja, du var som en storfarsa där som såg till att man hamnade åt rätt håll. Så tack för det, Roger. Tjenare din gamle gubbe, för nu är du ju gubbe, det måste man väl säga. Jag tycker det är jättekul, Roger, att man uppmärksammar dig och ditt arbete i AIK. Jag tycker det är skitkul att du blir uppmärksammad på detta sätt. Grattis, Roger. Du ska ta hand om dig på bästa sätt och sköta om dig, Roger. Grattis på den stora dagen. Till vart det rämmas, det är suveränt. David var den som först skrev på när vi ramlade ner i division 1 och tog flaggan för att vandra uppåt igen. Otroligt ödmjuk. Går inte 100% för det han gör. I en tid när professionella idrottsutövare byter klubbar och liksom flyttar runt för pengar, så är det skönt att se att det finns undantag, speciellt när det är en AIK. Han har varit en del av lagets kärna som har bidragit till att se till att vi gick upp i elitserien, givetvis i första hand, och också etablerade oss i elitserien förra året. Det har betytt otroligt mycket för mig själv, hela klubben AIK, och lycka till i framtiden. Ta till dig alla fina ord du kommer att få av alla människor som vill hylla dig. Du är värd allt det. Dina 700 plus matcher i AIK-tröjan är bland det största som finns för oss supportrar. Du är kung. David, du har betytt väldigt mycket för AIK hockey, det ska du veta. Ett stort tack för dina år som spelare. Nu kör vi vidare tillsammans i ledarteamet. Tack, David.